senaste tiden. Svaret för två inhopp. Det här är första matchen från start. Här kommer Aliyev! Ohoho! Det var ju nästan så att vi hade räknat in 1-0 för Trollhättan. Här kommer väl 1-0 och det är han framme. Då är det Aliyev. Nej, det är avblåst det där. Kombinerar väldigt bra här nu, Olympic, och här kommer ju en fantastiskt fin chans. Ja, den är bra. Det är en väldigt bra boll och det är 1-0. 1-0 Trollhättan. Agné hamnar i riktiga bekymmer med en Bajer som hittar den där passningen. Och vad händer nu? Här kommer Lekaj. Ja, han får ju bra träff på den där Lekaj. Den var snålt slagen. Här bjuder man ju Trollhättan på det här. Inte målet, det blir inget mål. Man kan inte komma närmare än sådär. Det kändes som att den bollen var faktiskt utanför kortlinjen. Och istället håller det på att bli mål här. Här är Diagne. Ajari, mycket bra boll, mycket fin boll. Och här kommer väl, nej det kommer inte en kvittering. Men här då. Den lyftningen är bra, Sundgren. Och här kommer chansen och så går bollen utanför. Ja, bra spelat. Nu kommer den. Där kommer den, Diagne. Och nu är det mål. Nu är det godkänt. Velander med kaptensbindeln sen Norrby lämnade planen. Och han tappar bollen. Och den rullar in i mål. Det är mål. Det är mål här.